Ett par timmar kvar nu till avspark. Malmö FFs första kvalmatch till Champions League mot Celtic. Och supporterna peppades av självaste lagkaptenen. Centrala Glasgow på balkongen. En avstängd lagkapten agerar klackledare. Ja, vad mer nervöst än en match alltså. Hur känns det här då? Ja, det är enormt. När man är en egen klubb så hade man inte spelat själv så hade jag varit här ju. Så att det gör något positivt av att vara avstängd och då kan man njuta av detta. Ja, men jag kände ändå, nu när vi ändå är i Skottland så får man ju ta lite seden dit man kommer. Och då kände jag att vad är bättre än en kilt på plats? Väldigt nervös. Det är en helt annan så här viktig match för att sitta bredvid och inte kunna påverka. Det är, man vill gärna få dagen att gå och därför kommer jag hit här och njuta av detta istället för att sitta på ett hotellrum. Hur viktigt är det för er supportrar att spelarna uppträder så? Det är väldigt viktigt, absolut. Alltså det bygger bara på det, hela den här gemenskapen mellan spelarna och supportrarna. Så vi får ju också känna att vi verkligen är en del av truppen, liksom, de 12 spelarna. När vi kommer hem, spelar hemma, möter dem igen på tisdag, du är med, då kommer han chocka Celtic. För då kommer han, att vi slänger in, han kommer in som en joker, som en övermänniska och kommer att dominera. Och jag tror Celtic kommer nu bli lite så förvånade att han bara kommer in liksom. Kvart i nio ikväll börjar Malmö FFs match mot Celtic och med sig till Glasgow har man flera hundra Malmö-supportrar. Tre specialchartrade plan fylldes till sista plats och avstängde lagkaptenen Marcus Rosenberg hjälpte till att peppa fansen i Glasgow.